genom olika känslostämningar. Låt oss spara alla plågor i slutet av varje akt, även om sällskapet kommer att applådera varandra. Så luta er tillbaks och njut av det som ni kommer att höra och se i vad som en gång var. Thank you.
Sen vi började samla så här. Ja, jag och Marcus är ju glada att ni inte har tröttnat på oss än. Och var ni kommer hit? Ja, som ni ser och märker så är ju tyvärr inte alla här. Ja, nu har vi slängt ut väldigt bra. Då har jag bara tar in om maten och drickan. Och vill du ta det så trevligt? Ja. Ja, och så ska Sofia få spela ett stycke som hon har förberett. Thank you.
då som hade förgivit den här fina stunden ännu mer. Laxsnippar! Marcus, jag tar inte här, hungriga Roger. Okej, jag glömde göra laxsnippar. Jag är inte perfekt. Jag påminner dig flera gånger. Jag ser en lapp som jag satte på köksbordet där hemma. Det var en väldigt liten lapp. Den var faktiskt ner och stod. Men åh, vad du ska få lapp på! Djupa på måkan nu. Vad är det som inte är en spin istället? Sofia.
vanligt nog mitt söder, mitt bäst och öst, min arbetsvecka och min söndagskurs. Min dag, min afton, mitt tal, min sång. Inte visste jag att kärleken skulle ta slut en gång. Stjärnorna behövs inte, blås ut av en vän. Montera ner molnen och ta isär solen sen. Sopa ren skogen och töm haven för dess inre mål. För från och med nu spelar ingenting mer roll.
Du som aldrig gått ut ur ditt trädgårdsland. Har du någonsin i längtan vid gallret stått och sett hur på drömmande stiga kvällen förtonat i blått? Thank you.
hade. Varför vågar hon inte vara i denna situationen? Det är de kakorna i mina. Att gömma är att glömma. Paus.
Thank you.
jag inte känna någon glädje. Den musik var till, inte bara för underhållning. Utan ett sätt att drömma sig bort. Ett sätt att glömma sin sorg. Thank you.
Att sakna någon och inte veta när man kommer att träffas igen. Eller om man kommer att träffa dem igen. Att hoppfullt leva i längtan till det som var och det man haft tillsammans. Jag väntar i dagar, veckor och år. Kanske vi inte möts igen förrän i himmelen.
levande. För första gången på alla de år som vi har samlats här så känns det som att vi inte är samma personer som vi var när vi lär känna varandra. Allt kanske inte är vad som en gång var, men vi har klart något mer. Och jag vill helst gärna ha revansch på krocken, annars känns det. Jag vill bara tacka så hjärtligt för alla som kom. Det har varit en mycket viktig år för mig. Så om ni bara vill hjälpa till så här rullar sen här i år.